Och vi övergår till att debattera svaret från justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 127 av Kristina Höj Larsen, Vänsterpartiet, återtagande avtalet med Afghanistan. Och ministern får ordet. Varsågod. Tack, fru talman. Kristina Höj Larsen har frågat mig om regeringen har utvärderat avtalet med Afghanistan och i så fall på vilka grunder och vilka slutsatser man kom fram till. Hon har också frågat om jag avser att ta några initiativ för att hörsamma den afghanska regeringens vädjan att stoppa av- och utvisningar till Afghanistan. Inledningsvis vill jag understryka att Sverige har ett av de mest rättssäkra asylsystemen i världen. De afghaner som söker asyl i Sverige och som bedöms ha behov av internationellt skydd beviljas uppehållstillstånd i enlighet med utlänningslagen. Migrationsverket och migrationsdomstolarna tar ställning till asylansökningarna efter en individuell prövning i varje enskilt fall. Migrationsverket har tillgång till ett omfattande informationsunderlag som man använder vid bedömningen av skyddsbehovet. Det rör sig bland annat om information från internationella organisationer, andra stater samt från egna besök i aktuella länder. I prövningen ingår också en bedömning av säkerhetssituationen i hemlandet. Migrationsverket följer naturligtvis fortlöpande händelseutvecklingen i Afghanistan. De som inte bedöms ha tillräckliga skäl att beviljas uppehållstillstånd måste dock återvända. Afghanistan, liksom alla andra länder, har en folkrättslig skyldighet att ta emot egna medborgare som avvisats eller utvisats från Sverige. Den skyldigheten gäller oaktat återtagandeavtal. Sverige och Afghanistan ingick ett bilateralt samförståndsavtal om återtagande hösten 2016. Avtalet är i kraft och fungerar tillfredsställande. Det kan i sedvanlig ordning sägas upp av endera parten, men så har inte skett. Avtalet har således stöd av både den svenska och den afghanska regeringen. Även EU ingick en överenskommelse om återtagande med Afghanistan hösten 2016. Också denna överenskommelse kan Sverige tillämpa. Svenska och afghanska myndigheter har löpande kontakt i samband med genomförandet av avvisningar och utvisningar och har möjlighet att informera varandra om eventuella tillkortakommanden i tillämpningen av avtalet. Polismyndigheten och Migrationsverket har varsin återvändande sambandsman placerad på ambassaden i Kabul. I deras arbetsuppgifter ingår bland annat att i ärenden om återvändande ha kontakt med afghanska representanter. Tack, herr talman. Tack så mycket. Ordet går till Kristina Höj Larsen, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, herr talman, och tack till statsrådet för svaret. Afghanistan är ett av världens allra farligaste länder. FN-organet UNAMA började föra statistik över civila offer i landet 2009. Och 2018 blev det i särklass blodigaste året sedan man började dokumentera de här civila skadade och döda. Det blev 10 993 civila skadade, en ökning med 5%. 3804 döda, en ökning med 11%, varav 927 är barn. Det är det högsta antalet under ett år, medan man har mätt. Hälften av alla självmordsattacker skedde i Kabul. Vi vet också att våldet förändrats och trappats upp. Att civila används allt mer som symboliska måltavlor från alla sidor, såväl talibanerna som IS eller Daesh. Man ser attacker mot skolor, sjukhus, festivaler. Och vi ser att fientliga styrkor tar över allt större områden. Talibanerna kontrollerade 2015 cirka 25-30% av territoriet, men nu så är det 43%. Och IS kontrollerar stora och viktiga leder. När det gäller fattigdomen så ser vi också en dramatisk ökning av fattigdom. Vi ser en ökning av svältande barn i undernäring. Och vi ser att det pressas tillbaka flyktingar från Pakistan och från Iran som ett svar på, kan man väl säga, de hårda tagens politik som ses i västvärlden ses även i grannländerna där man då har miljoner av afghaner. Alltså en säkerhetssituation som försämras där staten helt saknar vilja och eller förmåga att skydda befolkningen från våld, förföljelse eller diskriminering och också saknar vilja och eller förmåga att ge befolkningen tillgång till den trygghet de behöver och helt basal samhällsservice. Och vi vet också, herr talman, att det är med bakgrund i detta att såväl Röda Korset som Amnesty International kräver stopp
för tvångsutvisningar till Afghanistan. Det är enligt deras uppfattning vare sig relevant eller rimligt att hänvisa till internflykt för någon tvångsutvisad någonstans i landet. Och det är med anledning av detta svåra och försämrade säkerhetsläge samt all sämre socioekonomiska förutsättningar som även UNHCR nu gör bedömningen att Kabul inte är ett internflyktsalternativ. Och det är i ljuset av just det här, herr talman, att vi måste se återtagande samförståndsavtalet med Afghanistan. För trots all den här internationella och välbelagda kunskapen om läget i landet så väljer regeringen att låta avtalet fortsätta. I avtalet så står det bland annat: parterna ska vidta särskilda åtgärder för att se till att utsatta grupper får tillräckligt skydd samt tillräcklig hjälp och vård under hela återvändande- och återetableringsprocessen, samt att Afghanistans regering ska, tillsammans med övriga berörda, vidta nödvändiga åtgärder för att säkerställa att afghanska medborgare i utlandet kan återvända utan risk för trakasserier, hot, förföljelse, diskriminering och våld. Och statsrådet anser i sitt svar att det här avtalet, det fungerar tillfredsställande. Och jag har just gjort ett axplock bara från internationella organisationer och FN som beskriver en situation som står i bjärt kontrast till det som beskrivs i avtalet. Och min fråga är därför, herr talman, vad är det statsrådet vet som internationella hjälp- och människorättsorganisationer tydligen inte vet? Vad gör statsrådet så trygg med tvångsutvisningar till våldets och otrygghetens Afghanistan? Tack. Tack så mycket. Ålderspresident. Ursäkta. Ordet går till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. När man lyssnar till Kristina Larsson så låter det nästan som att Sverige inte beviljar några afghaner uppehållstillstånd alls. Så är det ju inte. Förra året beviljades över 8 600 afghaner uppehållstillstånd i Sverige. Därtill så beviljade vi anhöriga till asylsökande och kvotflyktingar ytterligare 1600. Sammanlagt över 10 000 afghaner som fick uppehållstillstånd i Sverige. Så är det. Men då är det också så att varje fall granskas ju för sig. Och att det är varje fall granskas om man har skyddsbehov eller inte. Och det är domstolarna som avgör vid varje tillfälle, vid varje enskilt fall, om man har ett skyddsbehov eller inte. Kristina Höjer Larsson påstår då att, i sin fråga att Afghanistan har vädjat om att vi ska stoppa återresan och riva upp det här avtalet. Nej, det har de inte. Det är till och med så att det är förlängt, det här avtalet. Det kan sägas upp när som helst av Sverige eller utav Afghanistan. Men Afghanistans regering har inte begärt att detta ska rivas upp eller att det ska sägas upp. Så det är fel. Men frågan är ju då var Kristina Höjer Larsson och Vänsterpartiet står, så att säga, i själva grundfrågan. Det var ju så att för ungefär 15 år sedan så förde vi över besluten om de här frågorna till domstolarna. Det var en reform som ju Vänsterpartiet drev på, som man ville se. Att det är domstolar som skulle fatta de här enskilda besluten. När nu domstolarna gör det precis det jobbet, ja, då vill inte Vänsterpartiet och Kristina Höjer Larsson följa domstolsbesluten. Så ni driver fram en lagstiftning som ni sen inte vill följa. Vad kallar man det för något? Så kan man faktiskt inte göra. Har man väl sagt att nu är det domstolar som måste besluta detta därför att vi tycker att detta är mest rättssäkert, då kan man inte ta tillbaka den lagstiftningen eller den beslutande rätten hit till riksdagen igen. För då kommer vi att sitta i riksdagen, eller som man då gjorde i utlänningsnämnden, och politiskt bestämma vilka länder det är som vi ska bevilja uppehållstillstånd till och vilka man inte ska göra. Om man gör som Kristina Höjer Larsson gör, först så driver ni fram en lagstiftning där det är domstolarna som ska ta det, sen accepterar ni inte domstolsutslagen, och sen vill ni då ovanpå det riva upp återtagandeavtal för att vi överhuvudtaget ska kunna återvisa dem som får ett nej. Då har man ju i praktiken övergett den reglerade asylinvandringen. Istället har man slagit in på vägen av fri invandring. För det blir ju effekten. Om man inte kan genomföra avvisning av de som får nej, ja, då räcker det att du har kommit till Sverige, så att säga.
Och sen spelar det ingen roll om domstolarna säger ja eller nej, eller oavsett vilket de säger, så blir de kvar i Sverige. Och därmed har vi inte längre någon reglerad asylinvandring, utan bara endast en slags fri invandring just för Afghanistan. Och det är också en fråga jag vill ställa till Christina Höll Larsen. Menar hon att vi ska singla ut just Afghanistan som ett land där politiken ska ta över, där det är vi som ska bestämma hur man ska göra de här säkerhetsbedömningarna? Är det det enda landet hon menar att vi ska singla ut? Eller är det också andra länder som vi i så fall ska göra? Nej, fru talman, eller herr ålderspresident, det finns ingen enkel väg ut ur detta. Har man en gång sagt att det är reglerad asylinvandring som gäller, då måste man ta ansvar också för de fall där domstolarna faktiskt säger nej. Och då måste man ha möjlighet också att de som återvisas till får ett nej, att de också kan återvända till sitt hemland. Och det är en princip som jag står för. Tack, herr ålderspresident. Tack så mycket. Christina Höll Larsen, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Ja, det här är inte en fråga om reglerad invandring, utan riksdagens uppgift är ju också att granska om vi anser att den lagstiftningen som finns följs. Och det helt centrala i den här debatten, det är faktiskt frågan om internflykt. Jag har ingen annan åsikt än att gällande liksom, processordning ska fortsätta. Men när jag ser saker som inte fungerar, då är det också riksdagens uppgift att påpeka det och ifrågasätta det inför statsrådet, och det är därför jag är här idag. Det är därför vi har interpellationer helt enkelt. I alla fall, det helt centrala frågan här är frågan om internflykt. Internflykt är ju ingen tvingande sak, utan en sak som faktiskt länder kan välja att ha eller inte ha. Italien är ett land som inte tillämpar internflykt överhuvudtaget. Och det finns en motsättning här i länder där man har inre konflikter men ändå väljer att tillämpa internflykt. För att risken som finns i länder med inre konflikter, den är ju väldigt hög. Det är väldigt, väldigt svårt att förutse vad som kommer hända från ena stunden till den andra. Ett område som kan vara säkert i den ena stunden kan om 2 veckor, 6 månader vara i blossande konflikt. Det är ju den situationen vi står inför. Och det som egentligen är frågan, det är också kopplingen till hur man ser på internflykt och det här avtalet som målar upp en bild av att det är fullt säkert och tryggt att återvända. Och att det finns en stat som både har vilja och förmåga att upprätthålla både människors trygghet och säkerhet och också den här basala samhällsservicen. Och då ser vi en rad internationellt tunga organisationer och FN som säger att det kan de inte. Statsrådet säger också här att Afghanistan inte har sagt upp avtalet, och det är ju helt sant. Vi vet ju att påtryckningen gentemot Afghanistan har handlat om bistånd. Avtalet är knutet till bistånd, och säger Afghanistan upp avtalet så kommer de också förlora viktig bistånd som de behöver i sin vardag och i sitt återuppbyggande i en situation där allting blir mycket värre. Så och vi vet också redan från sommaren 2017 att vice flyktingminister Alema Alema vädjade till hela EU. Det finns tydliga citat kring detta från Svenska Dagbladet. Och där Morgan Johansson säger så här: Afghanistan har inte hört av sig till den svenska regeringen. Det är det jag måste gå på. Men när svenskan pratar med Alema Alema så säger hon: det här var en vädjan till hela EU. Flyktingminister Balki och jag skickar dessutom just nu ut ett brev till alla enskilda europeiska ambassader i Afghanistan där vi vädjar om att inte skicka människor till Afghanistan nu, säger hon. Och jag vet att svenska ambassaden har mottagit det. Så det är klart att den vädjan är så långt man kan gå om man inte vill riskera att förlora sitt bistånd. Det är den liksom rävsaxen Afghanistan sitter i. Och om inte den vädjan är tillräckligt tydlig för migrationsministern, det undrar jag ju lite grann. För att vice flyktingministern fortsätter och säger så här: det sägs om och om igen att det finns säkra regioner i Afghanistan och att människor kan leva i dessa regioner. Men ni vet att detta inte längre stämmer. Det säger vice flyktingministern. Och ändå så tycker statsrådet tydligen
att det förhåller sig på ett annat sätt. Vad är det statsrådet vet som vi andra inte vet? Tack så mycket. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, herr ålderspresident. Jag vet ju vad den afghanska regeringen säger och vad den inte säger. Jag kan inte gå på vad enskilda ministrar säger, utan om Afghanistans regering vill säga upp det här avtalet, då får man göra det. Det står dem helt fritt att göra. Men det finns samtidigt en folkrättsligt åtagande att alltid i alla lägen vara beredd att ta emot sina egna medborgare. Det gäller för alla, alldeles oavsett om vi har avtal eller inte. Avtalet syftar till att i det fall vi behöver göra återtagande, ja, då ska det ske under så rättssäkra och bra former som möjligt. Det är det avtalet handlar om. Så, och det tycker jag då är ganska bra att det finns ett sånt här avtal på plats. Därför att annars så kanske det här, formerna hade blivit betydligt sämre. Men jag måste gå på vad Afghanistans regering säger som regering. Och här finns ingen sådan begäran om att man ska säga upp det här avtalet. Sen säger Christina Larsson att det är inte en fråga om reglerad invandring. Ja, men det är precis, herr talman, eller herr ålderspresident, det är precis det är. Det här är en fråga om reglerad invandring kontra fri invandring. För att om man inte klarar av att stå upp för nej, alltså om det blir ett nej, ett avslag på en asylansökan, då har vi i praktiken infört fri invandring. Och det är det som är problemet också i Vänsterpartiets position i den här debatten. Därför att i ena andetaget så har ni varit med om att driva fram en reform som innebar att de här besluten i de enskilda fallen ska hänföras till domstolarna. Christina Larsson frågar mig, vad vet jag om det finns internflyktingalternativ och hur säkerhetsläget är? Men det är ju faktiskt inte jag som fattar de besluten. Efter den lagstiftning som Vänsterpartiet har varit med om att driva igenom så är det domstolarna som fattar de besluten. Och det måste man respektera. Så ena andetaget så säger hon var med och driva fram att domstolarna ska fatta de här besluten. Sen i nästa andetag så säger hon, fast inte just när det gäller Afghanistan. För där ska politikerna bestämma om det finns internflyktingalternativ eller inte och lägga sig i domstolarnas handläggning. Och sen i tredje andetaget så säger hon, och skulle det ändå bli ett nej, då ska vi riva upp avtal så att vi ändå inte kan återvisa de som får ett nej. Det är, herr ålderspresident, ingenting annat än att införa i praktiken fri invandring från Afghanistan. Och det är inte jag beredd att medverka till. Men det är så systemet faktiskt ser ut. Och så återigen, det låter på Christina Höll Larsson som om det inte är någon som får uppehållstillstånd. Som sagt, över 10 000 från Afghanistan fick uppehållstillstånd förra året. Och de fick det mot bakgrund av att just dessa domstolar hade granskat om de hade ett skyddsbehov eller inte. Och kom fram i det enskilda fallet till att ja, det hade de. Och därför så får de helt enkelt uppehållstillstånd i Sverige. Det är så systemet fungerar och det är det som jag står för. En annan väg skulle innebära att politiken igen tar tillbaka de här besluten. Och att vi i praktiken inför fri invandring från Afghanistan. Det vill jag inte ha. Tack, herr talman. Herr ålderspresident. Tack så mycket. Ordet går till Christina Höjl Larsen, Vänsterpartiet, för ett avslutande anförande. Tack så mycket, herr ålderspresident. Nej, jag vill inte ha fria invandring från Afghanistan. Och det här rör inte bara Afghanistan, utan jag lyfter en fråga. I situationer när det finns inre konflikt, då finns det också en väldigt svår problematik kring inre flyktalternativet. Och det är det jag lyfter och det är det jag försöker med all respekt diskutera, även om Morgan Johansson vill låtsas som om jag tycker saker som jag inte tycker. Alltså, avtalet det står ju lite grann och blir ett luftslott som låter förespegla att det finns möjligheter till internflykt som de facto inte finns. Som Afghanistans regering vet inte finns, men de är bundna för att de vill ha biståndet. Och som alla internationella organisationer vet inte finns. Men Morgan Johansson vill gärna att vi ska tro det. Och det här glappet mellan den verklighet som beskrivs av de stora internationella organisationerna och det som utlovas i avtalet är enormt. Och i det glappet så finns verkliga människor, herr ålderspresident. Människor som får uppleva helt konkret konsekvenserna av en regering som blundar för den verkligheten. Och här uppe på läktaren så finns det en massa
som vet någonting om precis det. Och vi vet att avtalet inte hålls för att särskilt sårbara personer tvångsutvisas. Svårt sjuka som tvångsutvisas men som skickas tillbaka från Afghanistan för att de inte kan erbjuda sjukvård. Och ändå så kvarstår verkställigheten. Familjer med små barn som är internflykt kommer att ha väldigt små möjligheter att skydda sina barn mot tvångsgifte, tvångsrekrytering och så vidare. Konvertiter och ateister som inte kommer få skydd och trygghet för sin övertygelse av den afghanska staten. Unga män som aldrig tidigare levt i Afghanistan och som har mycket små möjligheter att klara sig där, förutom om de ansluter sig till de stridande. Och det här är verkligheten. Det handlar inte om att vi vill ha fri invandring. Det handlar om att vi vill att Sverige ska leva upp till de skyldigheter som vi har påtagit oss. Och när vi säger att vi inte ska utvisa någon till de här sakerna i avtalet, då förväntar jag att det är det vi gör. Och det är det frågan handlar om idag. Och efter den här debatten så har jag 9 namninsamlingar och en rapport som jag gärna lämnar över till migrationsministern. För det är väldigt många som tittar på just detta och som undrar vad regeringen ska göra. Tack. Tack så mycket. Då går ordet för en avslutande replik till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Ja, regeringen tänker naturligtvis följa den lagen som finns och som Vänsterpartiet själv har varit med om att driva igenom. Det vill säga att det är domstolar som fattar beslut i enskilda fall. Och ser man att här finns ett skyddsbehov på en person, ja, då ger man dem också asyl. Som sagt, över 10 000 just från Afghanistan förra året. Men om det är så att man säger att nej, här finns inget skyddsbehov, och det är de som gör den bedömningen när det gäller internflyktingalternativ eller allt annat, eller alla andra förhållanden, ja, då kommer man istället att gå fram med ett avslag. Och om man gör ett avslag, då måste det också vara möjligt för myndigheterna att faktiskt rent praktiskt se till att vederbörande kan åka tillbaka. Gör man inte det, om det inte finns några sådana här möjligheter till återanvisning, ja, då hamnar vi precis i den situationen. Det vill säga att det blir någon slags situation med fri invandring. Har du väl kommit till Sverige så spelar det då ingen roll om du får ett ja eller nej eller vad domstolarna än säger. Om det inte finns någon praktisk möjlighet att överhuvudtaget verkställa de avvisningarna. Och jag förstår mig faktiskt inte på Vänsterpartiets situation eller position här, där man i ena andetaget säger att det här är domstolarna som ska bestämma. Sen i nästa andetag säger, fast inte just Afghanistan, för här ska Vänsterpartiet bestämma vad som ska gälla och inte gälla. Och sen i tredje andetaget, och även om det blir ett nej, så ska man inte kunna återvisa till Afghanistan. Då har man, herr ålderspresident, i praktiken infört fri invandring från Afghanistan. Och det kommer jag inte att stå för. Tack, herr ålderspresident. Tack så mycket. Och därmed är debatten med anledning av interpellation 127 av Christina Höj Larsen, Vänsterpartiet, om återtagande avtalet.